dig. Jag tror han sitter i... tre våningshus. Husen ja. Händer lägger bort här. Nej, det är de precis där nedanför. Han ser han. Nu fan får man ska pusha ner. Där är en som pushar hans hus. Ja, såg vi den där rutan. Jag har två gånger skåpet, det är helt värdelöst. Jag får inte se en gång. Åh, jag såg fan också flytta sig precis. Rutan finns på tiglet ut. Är det er han skjuter på eller mig eller? Han skjuter inte efter oss. Bil kommer bakom er. Där uppe nu. Du gör det. Fuck. Stanna nu. Nej. Jo, han stannar ovanför kullen där. Jag rushar stenar. Vi har 30 sekunder på oss nu. Vi är en bit in också. Nu har någon stenkoll på mig. Så inte vart han var. Vi pushar vänster om huset och så tar vi hand om den där jävla snipern bara. Det är någon som kastar smokar i. En står vid dörren där. Här knocken. Var är bilen där? Täcker du där så rushar jag fram. Var, vilken han är inne i tvåvåningshuset. Bilen flankar. Jajamän, kommer han. Det kommer han. Cirkeln också. Nice. Kill. Ser inte den bilen. Vi har en bil nu så rusha inte efter dem. Medda upp. Fuck. Var är bilen då? Han parkerar en 300 grader. Det går ju runt nu alltså. Ja, ni måste med då. Gilla kvickt. Jag har stuckit igen nu för jag... Ja, jag måste springa här med. Det gör riktigt jävla. Bil. Är jag kommer bak igen. Jag vill pusha andra cirkeln redan. Det tycker jag låter som bra.
ser ingen där. De går rakt in. Ja, jag förlöter. Var ska man sätta sig då? Där jag är så är täckt från mer än ett håll i alla fall. Jag pushar nu också. Vi har folk nordöst, uppe vid vattentornet. Okej. Vad är karen? Ser ut som han sprang ner mot skolan. Ja, där springer. Hur då? Ja, han är 60-75. Du bara spelar cirkeln. Det borde vara säkrare. Jag kan inte se någon på våran rygg överhuvudtaget. Men det är han som sprang mot skolan. Han sitter någonstans 60-75 någonting. Ja, jag ser han. Han är vid 3, tror jag. En 120 S är ju stora stenarna bakom det. Mellan stora stenen och jag... Ja, står den vid tornet där borta. Ja, tornet, ja. En till och det är två där. Och är dit vi måste. Ja. Jag börjar krypa mot hangaren. Jag rushar mot kullen där istället. Vilken kulle? Kullen som är vid tornet. Det är en gubbe där. Ja. Akta om bakom och så, klicka. Japp. Yep. Våran teammate här behöver hjälp. Bakom och kastan. Aj, fan! Kan du ta det till den här sidan, tror du? Kan jag försöka? Här, cirka pack. Nej, det var fan med. Åker du utanför? Ja, vet jag, vet. Jag mättar. Kan du hjälpa mig upp? What? Jag är fan utanför. Jag trodde jag var inne. Jävligt dumt, Robin. Där är såna. Kryckan, vad fan? Ja, jag trodde jag var innanför där. Jag såg helt fel på cirkeln. De ligger nordöst på kullen där. Jag lyxer. Ja. Han är död. Ja, det var flera. Jag har. Helvete. Det var två jag såg där uppe. Det är tre som lever. Hur ser tiden ut? Jag fick instakill på handen borta vid kullen. Nice. Då har vi två som lever. Hur ser tiden ut? 30. Så två på kullen döda. Ja, det borde vara... Ja, då ska resten vara här framme. De borde ligga till våran höger. Sydöst. De tänker det till. Fan, det kommer ihop. Jag är innanför här. Det är bara två stycken kvar. Ja, här har vi. Clear hitåt. Fan, det är de. Ringar vi tre där borta? Yes! Jävligt bra. Hur många kills fick du, Jacob? Nej, jag har en molotov. Var ska jag kasta den?
Dra helvete med dina molotovs, JJ. Åh, oh, shit. Pomfrit. Vi borde nästan nej. Försöka dir. Ja, vi borde dra dir. Hålla oss söder. För det är mycket folk uppe i skogen fortfarande. Hoppar du från trappan kan du hoppa ut här. Inte så jävla många kvar nu. Nej. Ser du någon jäv? Nej. Men jag skopar inte för tillfället. Jag drar upp på taket här snabbt och tittar. Här står det en bil. Det är lurigt parkerad. Är det någon som har smokes eller har vi wasted alla? Jag har ingen. Nej, jag gör som Anton. Bara löper över till den här muren så känns allting mycket bättre. Japp. Yep. Det var precis en fight på andra sidan gården. Jag hoppar ner till skott nordväst. Måste ha ut Jakob. Fuck. Vi kommer ha folk alltså, i röven. Vad fan, den muren täcker inte cirkeljävel. Nej. Nej, Anton, oh, jag har inte gått in där. Är du rädd eller? Ja, något så pass. Där har vi folk, nord, 345. Springa upp på kullen nu. Två eller tre. Jag följer med Cookie, ja. Ja, kutar jag med. De kommer att ha sight här om du kan täcka mig. Nej. Det var inget bra. Det var inget bra. Det gör ont. Jag har den utanför nordöst. Shit. Jag har knockat en. Nice. Vi har två stycken rakt nordväst upp bakom ett träd. Jag sitter jävligt bra i hangaren här faktiskt. Det finns bara en öppning här när du kommer ut. Klart vi ska pusha sen också, det är dåligt. Jag ligger lite meds på den här som är någon av oss. Ja, vi hade folk rakt norr om oss så de måste ju fan nästan pusha in här. De sitter nog utanför eran vägg. Säkert. Någon skjuter efter mig. Ja, jag skjuter på hand så det är lugnt. Prickad. Jag får inte se mig. Jag tar och kollar i den utsidan här. Är du som kommer här nu? Ja, jag är utanför det. Vad fan är det som skjuter efter mig? Ser du springer in, för jag sitter med shit. Yep. Bakom mig. Ja, locka en död. Det är en till rakt. Ja. Det ligger två pers här borta med mig. En ligger i gräset. Precis norr om mig. En annan är vid din mur, ja, jag vet inte om jag... Det var han jag fick kanske. Nej, shit. Åh, oh, jag knockade han alltså. Jag lobbar en hel jävla random nade. Det är någon som har smokes? Nej, ingenting. Jag är knockad. SKS fick mig. Ja, han är bakom dig. Jag ser han bakom dig. Kan han springa ut och ta JJ? Jag sitter ganska bra här, tror jag. En täcker, en springer. Måste köra nu. Jag kan... Men man ska få spräcket på. En utanför det med JJ. Nej,